fy fan. Det är illa. Åh, typ dunken det här. Ja. Min farfar. Nej. Är dunken här? Jag måste hämta dunken. Måste hitta. Åh, fy fan. Nej. Detta är dunken. Detta har vi gör med henne. Man vrider så här. Man skrattar så där. Man suger så här. Eller så stänger man igen. Nej, men du kan ju inte suga. Det är bara jag som har sugit av dunken. Nej! För helvete! Kan inte vara så ut. Nej, det måste vara dunken. Hon vet dunken. Hon kör en Volvo dunken. Vet du vad, du har din mobil. Nej, skit i det. Nej men... Det gör Vad har du? Vad för helvete. Din mobil? Ja. Jag vet vad jag har. David, du kan ju tänka dig efter en timme nu. Min mobil. Åh, fy fan. Nu skiter jag. Ja. David, Nej, dunken. Det är fullt med baggar. Dunken är där. Jag ska hämta dunken. Jag ska bara hämta dunken. David! Här har du dunken. Kolla, här är på träd. Åh, så mysigt. Au. Kolla Felix. Han är spräckt i rumpan. Nej, jag ser rätt igenom. Nej, jag ser jävla fel. Nej, inte jag heller. Skit Felix. Han var sli. Åh, fy fan. Han stöttar på skäret. Jävlar. Somna, ligga här. Hej då till alla. Det är fast alla här. Emil. Jag är hemma. In the jungle, fan. Jag vet. Nej, jag ska dricka. Jag har glas till mig. Ska du dricka dunken? Jag tar dunken. Jag vet inte vad du har gjort nu. Ja, jag har bara slängt alla. Åh, fy fan, skit jag är. Ja, just därför måste du hem och göra det. Nej, jag måste frysa lite. Ja. Jag ska krypa ner i den här tröjan. Nej. Åh, fint. Hör du. Det är min dunk. Jävla dunk. Ja. Får jag tillbaka den? Jag kunde bara halvvägs. Nej, Ja, hela tiden. Ketchup. Är det fortfarande halv ett? Ja.
De har varit en halvtimme. Det är fint. Ja, du ska bara sätta den 12 hela tiden. I alla fall, jag har i alla fall gått en halvtimme. Varför kan inte jag få åka hem när jag vill åka hem? Ja, det är rätt bra nu. Ja, mina fingrar då. Vill du se mina fingrar? Nej. Nej, du skiter i fingrar. Jag Vi ser en kan jävla ta stel. fötterna istället. Där! De här var vita. Kolla här. Vita! De är svarta. Jävla gud. Vad säger du? Mårten här. Mårten, han ska sätta sig i den stolen där. Nej. Och så ska han ladda sin mobil. Nej. Och så ska han röka. Nej. Och sen ska han ta pilsner. Nej. Och när han är nykter, vet du vad vi gör? Ja, jag har redan gjort allt det här. Vad ska vi köra? Nej, jag vill se det på riktigt. Ja, men det är du har missat. Ja, men du har varit på full. Nej! Det är så, Emelie. De har missat här. Kolla där! Emelie. Ta DVD! Det har inte hänt. Nej, jag vill inte se! Hallå! Hallå! Ja, det är fint. Ja, men vi ska gå nu. Nej, kolla! Du vaknar så! Vi ska köra hit sen igen. Vi måste bara hem och göra det. Ja. Vi bara hem och köra så kör vi hit sen igen. God morgon. Jag har nu lyssnat på henne en timme. Om du hade inte varit fel nu. Nej, det. Du börjar döma vakna.